Hej och välkomna till en ny video på Love Gaming. Och idag ska jag köra Theme Park Tycoon 2 på Roblox. Öppna Roblox. Öppna Roblox. Okej, så man ska göra till delat som man ska göra en Tivoli. Okej. Okej, så trycker man där. Och så trycker man open. Soft drinks. Hur snurrar man på den? R. Varför är det här daily bonus? Ja, daily bonus. Så jag gör det blå. Ska jag göra det blå? Det var min pappa som gick in i rummet. Okej, ni behöver inte bry er. Och sen så ska jag göra... Nej, fel. Börjar som bra. Jag tror att jag behöver mer såna, eftersom folk bara slänger saker överallt. Är det här? Ja, där. Jag behöver nog mer såna. Jag placerar en. Eller, nej, det funkar bra faktiskt. Okej, så jag gör det. Fabric. Vänta. Och sen, vilka ska jag göra? Inte. Observation Tower, ja. Så 15. För högt där. Jag vill. Eller ni kan gå här. Hej hej. Så det är så många för högt än, så höja priset på den. Jag kanske behöver en sån
exit, så. Nej, vänta. Jaha, det är där det ska vara. Okej. Okay. Eller har försökt hoppa på. Vad är han för person? Försöka hoppa på. Eller jag tar vanlig kobbelstol. Så. Boom, boom. Kan man åka den här nu? Alla, kan du åka ner? Nu kommer den ner, woo! Eller, jag gör den, woo! Men den har ju det. Så. Vad fan? Varför funkar den inte? Hjalmar, kan du gå ut? Jag håller på att spela in här. Hjalmar, varför? Ja, fast kan du gå ut? Jag håller på att spela in en video. Hjalmar.
Nej, för jag håller på att spela in en video. Kul att man kan ta sig för så här långt ifrån. Jaha, det är så mycket. Nej. Den är öppen. Tja, Jackson. Det är fel håll. Äntligen gick han ut. Nej, det där är fel ställe. Det här kanske är lite tråkigt. Ja, jag kan förstå, jag förstår det. Så, där. Så, det var allt för den här videon. Och om ni vill se mer sån här så kan ni trycka på like-knappen, kommentera vad vill ni se mig spela. Och subscribe på kanalen. Hej då!